Jag ska då bestämma a så att linjen går genom punkten på y-axeln där y är lika med minus 4a. Och Den här punkten, punkten har koordinaterna. Och x-koordinaten på y-axeln är ju 0 och y-koordinaten 4a. Sedan har jag k värdet som är y2 y2 minus y1 x2 minus x1 och det här då ska bli a tredjedelar så jag sätter in då y-värden och x-värden för de här två olika punkterna och nu så ser jag att här så har jag minus fyra A. Så att då vill jag gärna ha det värdet här som y1 för att få den här eh, positiv, den här minus 4 A-termen här. Så jag väljer det där som min punkt 1 och det där som min punkt 2. och Då får jag följande samband då. Jag får att y-värdet här i punkten 2, 5 subtraherat med y-värdet i punkten 1 som är minus 4 stycken A är delat med x2 kvadrat, är delat med x i kvadrat, eller förlåt, är delat med x2, som är 3 minus x1 som är 0 sådär. och det här är lika med a dividerat med 3. 5 minus minus blir plus så jag får 5 plus 4 stycken a dividerat med 3 är lika med a delat med 3 och då ser jag att någonting delat med 3 är lika med någonting delat med 3. Då måste den här täljaren här vara lika med den täljaren där. Så 5 plus 4a är lika med a. Jag subtraherar a från båda sidorna så får jag att 5 adderat med 3 stycken a är då lika med 0. Jag subtraherar med 5 på båda sidor här så får jag att 3 stycken A är lika med minus 5 dividerat med 3 på båda sidor. A är lika med minus 5 tredjedelar. Så där har jag A som gör att den här linjen går igenom den där punkten. då.